Välkommen till filmen Sparkoppling. Och då kanske det är några utav er som undrar här nu på en gång. Vad menas egentligen med sparkoppling? Jo, sparkoppling i sig själv är ju en trappkoppling som är modifierad. På vilket sätt då? Jo, så här. Vi har ju gått igenom i filmen Trappkoppling hur man kopplade en trappkoppling. Och då kommer ni ihåg att det var alltså två knappar. Och med de här två knapparna så kunde man alltså tända och släcka på varsin sida, va? Med sparkoppling så är det precis samma funktion. Men om det visar sig att du vill ha ett uttag under varje brytare, alltså av de här två brytarna som du har till vänster och till höger, så skulle du vilja ha ett uttag under. Och då kanske det är någon som säger så här, ja men det är väl inte så där jättesvårt, det är ju bara att vi slänger dit en kabel extra i rören. Eller flera kablar extra i rören. Jo visst, när det är FK så kan det ju fungera. Om det finns utrymme för det. Men hur gör man om det är utanpåliggande då? Om du har en femledarkabel. Då blir det lite svårare, va? Och eftersom en femledarkabel, den är ju begränsad i sig själv. Den har ju bara fem kablar. Det är ju därför den heter femledarkabel. Och då är det ju så att vi har ju de här fem ledarna. Och utav de här fem ledarna så ska vi alltså kunna koppla en trappkoppling. Eller ja, en trappkoppling som också ska göra så att uttaget som sitter på varsin sida konstant har ström. Och när vi tittade på den filmen som handlade om trappkoppling så förstod vi på en gång att det här skulle inte riktigt fungera om vi skulle koppla på det sättet. För att då skulle det ju bli att vi skulle ha konstant ström på vänster sida. Där vi skulle ha strömmen, alltså fasen som kommer in till brytaren. Där skulle vi kunna ha alltså ett uttag med konstant matning. Men på höger sida däremot så skulle inte det fungera. Så i det här fallet så använder man sig då alltså utav en sparkoppling för att kunna koppla. Så att vi ska kunna ha alltså ett uttag på varsin sida som har konstant strömmatning. Och då ska vi titta lite här nu hur det ser ut och hur man kopplar också. Och då är det precis som i de andra filmerna också. Vi kommer kolla och se det här ur ett kretsschema vy. Och vi ska också gå in och titta på ur ett enlinjeschema. Och längre fram också hur man kopplar det här rent praktiskt. Då ska vi se den här ritningen nu utifrån ett kretsschema perspektiv här. Och vad är det då jag har framför mig här nu då? Jo, du har alltså en sparkoppling, en krets utav en sparkoppling. Till vänster så har vi alltså en vanlig trappbrytare som sitter där. Och till höger också en vanlig trappbrytare. Eftersom vi vill ju ha en trappfunktion. Men vi vill ju också implementera två stycken uttag, alltså ett uttag på varsin sida. Under varsin brytare. För att kunna få uttagen att fungera så krävs det alltså att vi har den här sparkopplingen. Och hur fungerar den nu då? Jo, då gör man så alltså att man kopplar fasen som vi alltid har lärt oss till den första brytaren. Men när det handlar om en sparkoppling så går också fasen över till den andra brytaren. Så i det här fallet så är skillnaden alltså att båda brytarna här har alltså konstant ström i jämförelse med en trappbrytarfunktion, en vanlig konventionell trappbrytarfunktion. Där var ju fasen i den ena
Och så gick ju tändtråden utifrån den andra, va? I det här fallet i sparkopplingen så har vi också två mellantrådar. Och då kommer ju frågan här nu. Hur tänder vi egentligen armaturen eller armaturerna? Jo, det gör vi genom att vi använder en utav mellantrådarna som tändtråd. Och då är det nog säkert någon som tänker till här nu och säger så här. Att enligt den här ritningen så får jag inte ihop det, eftersom det blir ju fyra trådar ifrån den högra brytaren. Ja, när man ser det rent kretsschema, ur ett kretsschema perspektiv, så kan det ju verka så. Men i verkligheten så är det alltså så att mellantråden som används till tändtråd kopplas alltså in i kopplingsdosan. Alltså tändtråden tar sig aldrig ner till brytaren, utan kopplas uppe i kopplingsdosan med mellantråden för att gå direkt till armaturen. Och vi kommer se det längre fram, hur man kopplar ur ett kopplingsperspektiv istället. Alltså rent praktiskt hur man kopplar in det här. Och på det här sättet nu så kan jag ju alltså sätta in ett uttag på varsin sida här nu, eftersom vi har konstant fas på båda sidorna. Och eftersom vi har konstant fas på båda sidorna så drar jag också neutral och jord till båda sidorna, va? Och det betyder alltså att femledarkabeln som jag använt, har jag alltså då använt fem stycken trådar utav. Alltså den bruna, den gråa, den svarta och den gulgröna och den blåa. Och det blir alltså fem stycken på varsin sida. Då ska vi se det här utifrån ett enlinjeschema, hur man kopplar in det här. Och då ser ni att det ser precis likadant ut som en trappkoppling. Det är ju det, en sparkoppling är ju en trappkoppling, fast med lite modifiering som vi såg innan här, va. Och då ska vi se nu hur vi kopplar det här utifrån det här schemat som vi har framför oss. Alltså fasen går ju då till båda brytarna i det här fallet. Och sen har vi också två mellantrådar som går emellan de här två brytarna. Och sen är det ju så att fasen ifrån varje brytare kopplas vidare ner till uttagen under. Och eftersom neutralen och jorden klipper vi inte av, utan vi låter dem gå hela vägen ifrån kopplingsdosan ner förbi brytarna till uttagen, så har vi alltså nere vid uttagen en fas, konstant fas och en neutral och en jord. Medan i brytarna så kopplar vi alltså bara in fasen och mellantrådarna. Så då blir det alltså fem trådar som går ifrån dosan och som går till brytaren, fast det är bara tre som lämnas vid brytaren och tre som fortsätter vidare ner till uttaget sen, va? Och upp till lampan har vi alltså då våran mellantråd. Kommer ni ihåg det som vi sa förut? Mellantråden som kopplas direkt till tändtråden. För vi sa ju att tändtråden inte gick ner till den andra brytaren, utan den kopplades direkt i kopplingsdosan. Och då har vi alltså ett fullt fungerande enlinjeschema här, med båda brytarna som har fas, konstant fas, som byggas vidare till uttag. Och uttagen har neutral och jord som passerar båda brytarna. Och ifrån brytarna så har vi mellan varandra två mellantrådar, som den ena mellantråden
i den andra kopplingsdosan kopplas ihop med tändtråden som går upp till armaturen. Och skulle det vara armaturer så kopplas det vidare med andra armaturer också. Då ska vi se det här rent ur ett praktiskt perspektiv här nu, hur man kopplar in det här. Och då är det så att vi börjar som vi alltid gör kronologiskt ifrån elcentralen. Och så kopplar vi in där alltså en fas. Vi måste ju ha ström in i kretsen som vi sa förut, va? Och neutral på neutralskenan. Och jorden på jordskenan. Och de här tre kablarna går alltså upp till den första kopplingsdosan som vi har. När det kommer till kopplingsdosan så ser vi det på den här bilden att fasen som kommer upp, den går vidare sen. Och sen går den vidare åt andra hållet också, va? Eftersom vi sa fasen skulle ju gå till båda brytarna. Det betyder alltså en fas som kommer ifrån centralen kommer upp. Och en fas går till den ena brytaren. Och en fas går alltså till den andra brytaren. Alltså tre faser där. Och eftersom vi hade ett uttag på varje, under varje brytare, så blir det också att vi har en neutral som måste gå till förbi varje brytare ner till uttaget där. Det blir alltså tre stycken, va? En neutral ifrån centralen som kommer upp och som delar sig till den vänstra uttaget och till det högra uttaget. Och likaså med jorden också. Den kommer upp här ifrån centralen och delar på sig här. Ena jorden går till vänstra uttaget och den andra jorden går till det högra uttaget. Och så hade vi alltså då de här två mellantrådarna som vi ser här i kopplingsdosan. Och de kommer alltså ifrån brytaren. Och tittar vi nu på brytaren, hur man kopplar det, så ser vi alltså här att vi har ju en vit kabel. Det skulle ju alltså motsvara den gråa kabeln. Jag hade ingen grå kabel, så det blev en vit kabel istället. Som blir alltså mellantråd. Den vita kabeln här. Och den svarta mellantråden sätter vi alltså in här på den där det står L. Så det betyder alltså att där det var två pilar ut till vänster, där sätter vi alltså in de två faserna. Så vi alltså får in fas i systemet som går vidare sen till uttaget. På så sätt så har vi alltså fas kontinuerligt till uttaget hela tiden. Och ni ser i bakgrunden att neutralen och jorden har jag inte klippt av. Utan jag låter dem passera ända ner till uttaget. Och när det kommer ner till det första uttaget under den första brytaren, så kopplar vi alltså in där. Alltså den första fasen som kommer in där. Alltså fasen som gick vidare från uttaget, va? Från brytaren, första brytaren, trappbrytaren, kopplar vi in i det här uttaget. Och neutralen på neutralsidan. Och jorden, alltså i mitten. Så fas, neutral och jord har vi då kopplat in på uttaget. Och då har vi alltså ett uttag här nu som har fast, ström och spänning kontinuerligt. Från första kopplingsdosan så gick det ju vidare sen till nästa kopplingsdosa, va? Och i det kopplingsdosan så följer ju mellantrådarna med där, va? Där har vi alltså mellantrådarna som följer med dit plus fasen också och neutralen och jorden, va? Och då ser vi här nu att mellantrådarna i den här bilden här nu är alltså att den svarta, den kommer ju från den ena brytaren mellan tråden som går vidare till ner sen till brytaren. Och det gör ju den vita också här, den kommer ju från den ena brytaren och går ner till den andra brytaren. Men här har vi också en tredje vit
Och det är den här tredje vita här nu som är alltså tändtråden som aldrig går ner till brytaren. Utan det är härifrån vi kopplar den direkt till eller till armaturen. Och så har vi alltså också neutralen och jorden som vi har dragit fram här. Eftersom de två ska ju gå ner sen till uttaget med fasen som byggas vidare ifrån brytaren, den andra brytaren alltså. Och då tittar vi på den andra brytaren, hur är den då inkopplad? Jo, på samma sätt som den första brytaren. Alltså fasen går ner, den byggas vidare ner till uttaget. Vi ser, och mellantrådarna sätts alltså in på samma ställe som det gjorde på den andra. På pil ut och på L in. Och ni ser att i det här fallet, när det handlar om den andra brytaren, så är det ju så att ni ser i bakgrunden att neutralen och jorden fortsätter rakt ner bara. Och jag har valt att göra så för att inte klippa av kablarna, eftersom varje gång man klipper av en kabel så blir den också sårbar. Så då har jag valt att dra ner kablarna. När det handlar om kopplingsdoser så måste man ju alltid klippa av kablarna. De måste ju kopplas vidare. Det är därför det heter kopplingsdoser. Och det underlättar ju också för en felsökning. En apparatdosa i sig själv är ju ingen kopplingspunkt på samma sätt som en kopplingsdosa. Och då är det så sen att det sista som blir kvar här nu, det är att vi har två saker, och det är uttaget som ligger under här på andra under första andra brytaren, och den kopplar vi på samma sätt som vi kopplade det första uttaget. Och sen till armaturen, där drar vi alltså på tändtråden, fasen och jorden och neutralen. Då vill jag tacka för mig nu med den här filmen, och jag hoppas att ni har blivit fått lite bättre kunskap hur man kopplar en sparkoppling. Jag är alltid öppen för feedback ifall det är några filmer också som ni undrar över. Så det är bara att skicka via hemsidan www.danikonsult.se. Lycka till, hej!